Club Penguin Rewritten is back on my channel. Nu ska vi försöka Penguin Rewritten. Det är sista dagen. Som det är. Nu ska ni få se, guys. Ja. Som det är den här tiden. Ja, det fattas en. Men jag har inte hittat den någonstans. Det är sista dagen. De har den här partiet. Nu ska vi klicka Penguin Rewritten och här är jag. Yes. Så ser jag ut. Yes. Och då ska vi gå dit. Det är ett väldigt speciellt party nu. Ja, för det är inte varje dag. Ja, vi har ett party på min kanal på Club Penguin. Nu går vi in. Ja. Kan ni se? Går vi igenom här. Ser ni? Man kan gå igenom här. Man kan gå igenom där. Kan visa runt. Kan ni se? Sen kan man också bli ett djur. Ja. Sen ska man leta efter ägg. Och nu transformar vi också. Nähe. Nu. Så nu ser ni. Nej, det låter inget. Vet inte varför de har inte uppfunnit ljudet än på det här spelet. För det är beta-partiet fortfarande som ni kan se i hörnet där. V15.36 beta. Ja, konstigt. Går vi hit. Dinosaurie. Yes. Bra, sen kan man gå igenom här. Och uppe finns ett ägg också som ett lila. Yes. Här inne finns det också, fint. Så går vi hit. Ska vi gå lite till vissa ställen. Går vi ut där. Yes, fint. Ja. Det var ett speciellt avsnitt då av Club Penguin Rewritten. Och så lite mer kläder. Då klickade jag på här nere. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna videon. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, sätt på ring, klar och dela. Så missar ni alldeles det video. Ha det bra. Och hej då för mig och hej då från Club Penguin. Hej då.